Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. Som ni ser så sitter jag inte i mitt rum eller står i mitt rum. Jag är utomhus. Varför? Jo, för jag ska testa surströmming. Ja, ni hörde rätt. Surströmming. Många har tjatat, många har skrivit och dagen är kommen. Det är lördag och jag vill egentligen sova, men skit i det. Jag är ute tidigt på morgonen. Vackert väder, iskallt och vi ska äta surströmming. Så här har vi lite surströmming. För att skölja bort de goda smakerna så har vi lite vaniljvodka och lite kir. För att liksom få den här fruktigheten, den här bärigheten. Eller druvigheten, vad fan det. Vi får väl öppna den här, gottat sig typ ett år i kylen. Så vi ska öppna den här och ta lite smakprov. Dricka lite och prata liksom om vilken konsistens den har och aromer och sånt där skit. Så, skitkul. Vi ska se här. Hur öppnar man det här då? Fan gör man det här? Personal, sådär, nu ska vi öppna den här lilla burken. Oh! Sådär kan det gå. Det doftar ljuvligt. Oh, fy fan. Sådär ja, nu har vi öppnat den här. Här doftar det ljuvligt kan jag ju säga. Fan får man bort den här skit? Oj jävlar, här bara droppar det. Sådär, nu ska vi bara få bort locket här. Och så ska vi se hur det ser ut här inuti. Jag kan ta bort det med handen, inte så noga. Det är väldigt fint här i. Lite inälvor och sånt som åker ut, men det är jättetrevligt. Det doftar ljuvligt här ute. Ja, jag har inte så mycket ord liksom. Och jag darrar, jag är så jävla nervös, helt ärligt. Här har vi en vacker filé. Okej, nu tänkte jag bara tugga på de här och se vad de har att erbjuda. Kanske inte kommer svälja någonting, jag ska bara liksom se smakerna och dofterna, aromerna. Har den en bra karaktär? Ingen aning. Nej, fy fan. Måste bara ta lite, en liten sup först innan man äter någonting gott. Nu jävlar, nu har jag vaknat. Sådär, här har vi en vacker filé. Och den här ska vi nu testa. Det är väldigt mycket oljud och sånt där runt omkring. Men det är skitsamma, vi testar. Jag fick inte så mycket fisk i käften va? Nej, fy fan. Ja, vi tar en till här. Och försöker på den här då. Får vi se. Vilken karaktär. Vilka aromer, det är jättegott, bra tuggmotstånd. Jättegott. Vilken känsla, bra sälta. Ruttet och bra, måste ha med sup, vaniljvodka, underbart. Vaniljvodka är inte så jävla underbart som jag trodde. Vi tar lite mer här, jag måste skölja bort de här smakerna. Vi ska testa en fisk till, den här kanske bara var lite dålig. Sådär, vi testar en till här. Hur fan kan folk äta det här? Ja, vi tar en till filé här. Jag tror att den här som jag käkade nyss var lite dålig. Så vi får testa någonting annat här helt enkelt. Den där ser ju fin ut. Den här var riktigt trevlig. Doftar ljuvligt. Det är bra sälta i det här, men ja, fan. Vi tar en till här också, tuggar vi lite och så ser vi vad den har för smaker och sånt. Den var också lite dålig. Kommer ut lite kaviar ur käften också. Vi tar en till och så testar vi och ser om vi klarar det. Det här var för jävligt alltså. Sorry, men det här är ingenting jag skulle göra igen liksom. Här har vi en vacker filé och den här ska vi nu testa på att äta också. Bra konsistens. Det kan vara det äckligaste jag ätit i hela mitt liv. Ja, alltså det går inte, jag kan inte få i det där i käften. Jag kan inte svälja skiten. Det är lördag morgon, klockan är 10. Det är iskallt, jag sitter här med t-shirt, jag äter surströmming och dricker sprit. Vad mer kan man begära liksom om en lördag kväll? Eller lördag kväll, det är fan lördag morgon. Det här är för jävligt alltså, det här är riktigt jävla vidrigt. Jag trodde det inte skulle vara så hemskt, men det här är liksom det värsta jag någonsin har gjort. Och jag kan inte svälja den här skiten. Men det är ett smaktest, jag ska ju bara smaka, jag ska inte äta upp det, jag ska ju bara smaka och se vad de här smakerna har att erbjuda, vilka aromer, dofter, karaktärer och sånt där. Men vi tar lite vaniljvodka och så tänker vi på bättre stunder. Den här är inte trevlig, vaniljvodkan är det värsta alltså. Fy fan. Jag har kaviar i hela käften och fisk och allting. Ja, surströmming, vad ska man säga? Jag kan inte tugga det där, jag kan inte svälja skiten. Det är för jävligt. Det här är ett smaktest liksom, det är inte, jag ska inte sitta här och äta upp hela burken, annars hade jag gjort det. Jag ska bara testa och se vad den erbjuder. Och jag skulle egentligen haft lite dill och lite rödlök och kanske lite silverlök och en fin knäckemacka och kanske lite majonnäs och så det här på. Då hade jag käkat upp det, för det är jättegott, men bara så här är inte så jävla trevligt. Nej, men det är skitgott liksom. Det är bra doft liksom, man känner verkligen, man känner igen doften. Och den har ju gottat så här in i ett år och det är jättebra. Ja, men det är bra sälta. Och dofterna är väldigt tydliga, det luktar jättegott. Och till en vaniljvodka så är det här liksom underbart. Och så här tidigt på en lördagsmorgon liksom. Jag skulle egentligen sova och liksom drömma mig bort till något annat. Men det här är jättetrevligt att göra på en lördagmorgon liksom. Dricker lite kir.
dricka lite vaniljvodka och tugga lite surströmming. Det är ju underbart. Ja, men fan, jag måste nog sätta poäng på det här så här. Jag kan inte svälja skiten, tyvärr. Jag kan inte svälja skiten. Men ska jag sätta poäng så måste jag nog sätta... Jag sätter nog en 8 av 10. För det var väldigt tydliga smaker. Doften är väldigt tydlig. Bra karaktär. Konsistensen är väldigt... jag vet inte vad. Man känner av den här fisksmaken. Och jag sitter ute vid vattnet just nu. Och det är jättefint. Och då är liksom så här... Jag får in hela atmosfären här, liksom fisk och det är liksom sjö, det är Mälaren eller vad det är. Och det är vatten och det är liksom lite ruggigt ute, men det här värmer upp kroppen. Lite vodka och lite surströmming, vad mer kan man begära under lördagsmorgon liksom. Det är skittrevligt och liksom de här filéerna kommer jag ju spara såklart. Jag kommer ju käka dem sen liksom till middag kanske någonting idag. Men de är väldigt fina, det är liksom, de är väldigt schyssta och det är bra kvalitet. Och jag tycker det är skitgott, så 8 av 10, helt klart. Helt klart. Så där, det var mitt lilla smaktest. Nu har jag smakat surströmming. Det var underbart, det var riktigt jävla bra. Jag hade lite sprit här för att skölja bort smaken eller kanske lite. Gillar ni alltså, får ni att tumma upp den här videon. Kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Kanske dela med en vän, dela med familjen. Fan vet jag, nu kör vi. Det var skitgott, bra grejer liksom helt enkelt. Nu ska jag gå och käka frukost.